Bingolotto presenteras av Volkswagen personbilar, fritidsresor, Sensimar Resorts, hotell för vuxna, cdon.com, ett varuhus på nätet, och Viking Line, kryssningar till Åland och Finland. I Bingolotto ikväll, vi bjuder på finalspelsdramatik med 2 miljoner i potten och flera härliga medelhavsresor ska lottas ut. Programmet gästas av Bromöllas stolthet, Sanna Nilsen, Kvinnaböskets stolthet, Hasse Andersson och dessutom idolvinnaren Martin Almgren. Programledare är den förtjusande och förtrollande Lotta Engberg. Ja hörni, god afton och varmt välkomna till stekheta Bingolotto. Det kan jag verkligen säga. Förra veckan så ägnade vi hela kvällen till att försöka dansa in sommaren här. Och snacka om att vi har lyckats. Ah, vilket väder vi har, eller hur? Och jag tycker det är så ljuvligt. Och så är det på något vis sådär, som innan den kommer sommaren så tänker man att den kommer aldrig komma. Nej, den kommer inte. Och sen när den väl kommer så liksom bara fylls man av det här, hur man påverkas av solens strålar. Det tycker jag är så häftigt. En som dock inte påverkas av solens strålar, det är kvällens finalspelare. Hon heter Kerstin Magnusson. Välkommen! Östra Ämtervik. Ja. Då får vi höra riktig värmländska då. Ja, jag hoppas det. Ja. Hur är det? Vem är mest nervös? Är det du eller din gubbe Ingmar? Ingmar? Jag tror nog det är han. Det är kanske värre att sitta vid sidan av. Du tror tvärtom. Ja. Vi får se hur det går senare. Du kan ju faktiskt bli dubbelmiljonär. Ja, det säger ju. Ja, fantastiskt. Och det är faktiskt så att det kan även ni där hemma. Vad ni behöver ha då, det är givetvis en lott. Och det kan ni då fixa om ni skickar ett sms. Då skriver ni info och så skickar ni till 72030. Eller så går ni ut på bingolotto.se. Och så skaffar ni en lott där. Mm. Alltså vi har ju så mycket vinster. Titta här va, har du lott, då kan du få ringa in på mina kupor. Yeah, det är grejer det kan jag säga. Det var en som hajade. Nej, men här under så har jag då gömt pengar. Det är kontanter. 25, 75 eller 100 000 kronor som kan bli era. Alla med lott alltså och 099 315 80 ska ni ringa då. Nu drar vi igång världens bästa bingolotto och det gör vi givetvis tillsammans med världens bästa husband. Här har ni dem under ledning av Mattias Bilund! Ja. Alltså allvarligt talat. Va? Nu blev det väl väldigt fel. Stockholm i mitt hjärta. Va? Nej. Så här ska låta. Du hälsar vi henne riktigt, riktigt varmt välkommen till Göteborg. Här har vi Sanna Nilsen! Både Karl och Hassada, hälsa hjärtligt och glada. Du är välkommen till Göteborg! Välkommen! Tack! Sanna Nilsen! Hej Sanna! Var det långt ner? Det var långt ner och lite kort klänning kanske. Men det bjuder vi på. Ja, Hej! Alltså, lever du överhuvudtaget eller vad säger jag? Nej, men... Jag lever i allra högsta grad. Ja. Mitt i allt firande, 20-årsfirande. Ja, herregud, kan ni tänka er? Ja, 20 år fyller jag som artist i år. Mm. Vilket, ja. Ja, det är verkligen en applåd, ja. Va? Yes! Tack!
Och då så bestämde jag mig för att nej, men det måste vi ju fira på något sätt. Så jag var på Café Opera i torsdags kväll. Torsdag. Jag bara översätter torsdags. Ja. Där var jag, och jag var, på det stället har jag varit typ en handfull gånger i mitt liv. Så att, det var ju så mäktigt att få stå där. Och det var fullt med folk som bara hade kommit för min skull. Jag fattade inte riktigt det. Ja, för när du började din karriär som 11-åring, då fick du inte komma in på Café Opera. Nej, det fick jag verkligen inte. Det är bara några år sedan. 31 år gammal är du alltså bara. Ja, det är liksom sådär, vi som är äldre, vi brukar skoja och säga det, att ja, man har hållit på många, många år. Och så liksom för att det ska bli tokigt så brukar vi säga att jag började när jag var 11. Ja. Men för dig är det ju en sanning. Alltså, kan du någon gång känna dig gammal eller äldre än du är? Ja, nej men alltså, en sak är säker. Eller jag känner verkligen så här, nu när jag är 31 så känns det äntligen som att jag har liksom kommit till rätt ålder. Eller om man kan säga så. Jag tycker det är så skönt att vara 31. Det är lite som att jag har längtat efter att få komma hit. Att bli äldre alltså. Att bli äldre, ja. För jag har alltid känt mig lite äldre än vad jag är. Så. Jag har alltid umgåtts med äldre människor. Och, ja, och fick ju ta ansvar tidigt också såklart när man är 11 år och blir offentlig person. Så. Så att nu känns det både fysiskt... Nu är du den tiden som du är i liksom. Ja, jag tycker det känns men bra. Du, jag tänkte ändå, har du någon koll på hur många gånger du har varit på Bingolotto? Nej. Alltså första gången vet jag ju, det var ju 23 december 1996. Vi tar och tittar på det, ska vi se. Under det här året som har gått har det kommit fram en minst sagt fantastisk sångfågel. Sanna Nilsen. Jag måste faktiskt erkänna en sak, Sanna, när du båda två sitter och tårar där. Nej, men när du repade förut i eftermiddags så satt jag och tittade på dig på en monitor och så bara kände jag, nej men du ser likadan ut, du ser himla gullig. Måste jag säga. Du, om du får välja en sån där höjdpunkt av de här 20, liksom, vad känner du, vad kommer du berätta för dina barnbarn? Oj, det går ju knappt att välja såklart, men... Jag tror att ett av de senare minnena i alla fall med när jag fick stå på Eurovision 2014 i Danmark och liksom hela svenska folket eller hade jag liksom i ryggen så där, och det var fantastiskt roligt. Ska vi fråga publiken, hur bra var hon då? Exakt. Sanna kommer att sitta kvar hela dagen eller hela kvällen. Det är jättebra, vi ska fortsätta samtala. Men nu ska vi faktiskt ta och spela ettans bingo. Så fram med era lotter och era duttpennor så kikar vi in vad vi har för vinster. Jag också spelar så. I ettans bingo finns alla möjliga spännande vinster. Som upplevelser för 3000 kronor. Ny heminredning kan det bli. Liksom 15 000 kronor hemelektronik. Eller allt du behöver till köket för lika mycket. En valfri semesterresa värd 20 000 finns också. Och toppvinsten är en ny bil. En Volkswagen Golf Sportsvan värd 223 500 kronor. Se där hade ni då vinsterna. Och första utropet ikväll. 8 maj blir Olof 62, 62. Gustav 56, 56. Ivar 25, 2, 5. Ivar 30, 3, 0.
Niklas 44, 4, 4. Gustav 54, 5, 4. Bertil 1, enkel etta. Snyggt. Niklas 43, 4, 3. Ivar 17, 1, 7. Här ser vi några härliga blåklädda grabbar. Gustav 48, 4, 8. Det är Älmhults IF. Välkomna. Ivar 18, 1, 8. Olof 71, 7, 1. Jag är inte större här. Så. Gustav 49, 4, 9. Niklas 42, 4, 2. Bertil 4, enkel 4. Älmhult, är inte det lite dina hemtrakter? Älmhult? Ja, jo, det är inte riktigt, men nästan. Olof 75, 7, 5. Det är på vägen härifrån. Ja, precis. Bertil 15, 1, 5. Oj, oj, oj. Redan! Oj, grattis! Hej! Bra Niklas jobbat! Niklas 34, 3, 4. Niklas 34 alltså. Kan man få pink och så också? Nej, nej, bara vågat. Ja. Bertil 9, enkel 9. Olof 65, 6, 5. Ivar 28, 2, 8. Gustav 53, 5, 3. Bra. Olof 73, 7, 3. Ivar 20, 2, 0. Nej, men alltså, det var inte ens i närheten. Kommer Bertil 6, enkel 6. Här ser vi Kerstin. Olof 74, 7, 4. Nej. Nu är jag nära, kan jag säga. Det kan du. Niklas 41, 4, 1. Se där var det då bingo. Och grattis säger vi till er som har fått det. Då kan ni ringa in till mig. Jag har alla lådor som väntar. Och det är färgfemmor och massa fritidsresor och allting härligt. 099 432 32 är då numret som ni ska ringa. Tack husbandet! Wow! Sannas melodi. Ja, mina fågel. Ni vet att jag har med mig mina kupor idag. De har jag laddat med kontanter. Det är 25, 75 eller 100 000 som kan bli era. Alla ni som då sitter med lott, ring in till mig. 099 315 80 är telefonnumret som ni ska ringa. Samma år som jag sjöng Fyra bugg och Coca-Cola i Melodifestivalen så föddes det en liten kille i Lindesberg. Den här killen, han var en sån här skön kille som kom överens med alla människor han träffade. Och han körde lastbil och han sjöng i kör och han trubbedurade. Fast någonstans hade han liksom en dröm om att få leva med musiken och på musiken.
Och så sökte han till Idol. Titta ska ni få se. Ja, vad gjorde han? Han vann givetvis. Drömmen blev en verklighet och nu står han här på våran scen i Bingolotto. Ge en varm applåd, här kommer Martin Lange! Still standing when the wild winds blow. Sure hate the long nights when it feels so rough, but I never worry when the times get tough, 'cause we'll get by no matter what life gives. No castles in the sand, this house is made of bricks. We're 10 miles high. Like we always do, 'cause I don't have a blueprint for what tomorrow brings, and we never come apart of a foolish thing, 'cause we'll get by no matter what life gives. No castles in the sand, this house is made of bricks. We're 10 miles high. Slam some doors, but every storm is one that we can weather. Never worry about it when the times get tough. Take my hand and hold it when it's all too much, 'cause we're in this together. We'll get by no matter what life gives. No castles in the sand, this house is made of bricks. We're 10 miles high on top. This house is made of brick. Whoa, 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 whoa. This house is made of brick. Whoa, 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 whoa. This house is made of brick. Get on out! Vilken låt! Jag hörde vad Sanna sa till dig förut. Vilken sångare du är. Det är helt underbart. Martin, ge dem en stor applåd! Nu ska vi se. Nu har jag säkert någon på tråden. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Hej, vad heter du? Hej, jag heter Ingela. Jag är från Kristinehamn. Välkommen! Också värmländska då?
Ja, jag tror nog inte att jag låter så mycket. Nej, du gör inte, men du, Kristinehamn är ju Värmland, eller? Jajamensan, det stämmer bra. Mm. Du, Ingela, jag måste ju bara fråga, har du kunnat njuta av solen? Ja, det har varit underbart idag. Har du till och med kastat på dig bikini? Nej. Nej? Nej? Är det något litet ogräs som har fått ryka då? Förlåt, vad är det något litet ogräs som har fått ryka? Nej, det är mera målarpenseln som har suttit i handen. Aha. Du, Ingela. Ja. Du får välja först av alla. Då tar jag nummer 3. Nummer 3. Ja. Ingela. Ingela, la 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 la. Ingela. Här är man. Se där, vad härligt. Ja, det är väl bara att börja och välja och vraka, Ingela. Ja, men då börjar jag med 3 igen då. 3 igen? Ja, det verkar ju vara bra faktiskt. Hoppas. Ingela, då vill du bil! Jag har ju en fusklista här, Ingela. Jag måste bara säga det. Så liksom letar jag, så hittar den inte överst. Och sen hittar den inte sen. Och sen hittar den längst ner. Det är den absolut dyraste bilen. Volkswagen Passat, 329 300 kronor. Tack så mycket. Ja, och du får fortsätta dessutom. Då tar jag 13. 13. Jajamän. Har du resor? 5 000. Mera. Då tar jag nummer 6. Nummer 6. Där blir det tjockt, ser du, reser 35 000. Det skickar jag tillbaka. Men du, Ingela, reser 5 000. Ja. Ja. Och Volkswagen. Inte dåligt. Är du nöjd? Jag är väldigt nöjd. Ja, vad bra. Du har det så jättebra. Tack för att du ringde. Tack så mycket. Tack. Hej med dig. Hej. Den är fantastisk, den här färgfamman, den är verkligen. Nu ska vi se, vem är det som ringer nu? Hallå? Hallå, ja. Hej, vad heter du? Jag heter Gert Karlsson, Gnomsjö. Gnomsjö, välkommen Gert. Ja. Ja. Vad sa du? Välkommen Gert, sa jag. Tack du. Ja. Du, vad vill du ha för låda? Jag tar nummer 6. Nummer 6? Vi har ju en färgfamma kvar. Ja, ja. Sen har faktiskt Sanna har... Jajamän, här kommer en Sannas Stockholm. Sanna, det är ju min tur. Ja. Vad är du där? Hallå där. Gratulera. Hallå, ja. Nu ska du få någonting trevligt här. Du har alltså vunnit en semestervecka i vår vackra huvudstad Stockholm. Och du får resa, hotell och shoppingkassa för dig och en vän. Strosa längs strandvägen kanske, eller fika i Gamla stan. Njuta av lite sött och salt. Du kanske förstår vad jag vill komma till nu. Du får gärna komma och hälsa på mig på Skansen också och sjunga lite allsång med oss. Och detta är ett värde av 25 000 kronor. Stort grattis! Grattis Gert! Tack så mycket! Och så vet du det, sen när du har varit på Skansen, då kommer du till Liseberg och sjunger. Hej med dig, tack för att du ringde! Tack så mycket! Ha det bra, hej då! Det är klart. Idag har vi en väldigt, väldigt bra lott, för vi har flera utlottningar. Och då ska ni alltså kika på första sidan på serie och lottnummer. Vi ska börja med att lotta ut lite en resa till Menorca. Vi ska ta fram inte mindre än 2 stycken vinnare. Och Menorca, som ligger precis nära Menorca, är ju liksom stora syster då till Menorca. Turkosa badvikar, det är kullerstensgat, det är mycket att njuta av. Serie lottnummer, alltså. Rätt ska det vara. Första vinnaren har serie 1825. Lott nummer 13533. Sen har vi det nästa vinnare. Och det är då serie 1824. Lott nummer 17821. Grattis! Lite spansk sol blir det där, ja. Jag påminner än en gång, för er som också kanske vill åka väg till Menorca, då kan man ju behöva kontanter. Jag har ju kuperna på plats och där finns det just kontanter, ända upp till 100 000 kronor. Och alla med lott kan ringa på detta. 099 315 80 är numret som ni ska ringa då. Nu Sanna, min vän. Ja. 20 år i branschen och du måste ha varit med om så hiskeligt mycket saker. Ja, då kände jag bara någonstans, alltså jag skulle vilja ta det lite på pulsen. Och så skriver jag ner lite sådär, jag kallar det för Sannas sanning. Och då vill jag veta sanningen. Sådär. Ja.
Jag har skrivit påståenden. Då tappade jag rösten totalt. Det var... Det har jag gjort några gånger. Men min första gången jag tappade rösten var 2001 på min första julturné som jag var ute och åkte på med bland andra Charlotte Nilsson som hon hette. Och jag var, hur gammal var jag då? 16 år eller något sånt där. Och jag hade inte lärt mig alls hur man skulle spara på rösten när man sjöng på scen, utan jag bara körde på. Och till slut så bara, den bara tog slut. Så jag fick gå till läkaren. Och han sa jag kan spruta ner en blå vätska i halsen på dig. Men det är bara det att du kan tappa andan då, sa han. Det var ju ännu bättre. Så jag bara kände så här att, nej, vet du vad? Det hoppar jag. Då stängde du munnen. Jag stängde munnen istället i några dagar. Ja, då ska vi se om du gjorde det när jag tar nästa påstående. Då fick jag min första kyss. Oh, gud, kommer jag ens ihåg det, höll jag på att säga. Men... eller stängde du munnen då också? Oj, nej, men min första kyss. Alltså, kyss. Ja. Hon pratar sanning, hör ni? Ja, ja. Det här är ju fantastiskt. Nej, men det var nog när jag slutade 9:e klass faktiskt. Mm. Ja, med en kille. Jag tror inte jag ska nämna hans namn. Nej. Men det kan bli lite jobbigt. För hans skull eller för din skull? Ja, jag vet inte. Men det var trevligt. Ja, det var trevligt. Ja, bra. Du, då tar vi nästa. Jag kan hoppa här lite grann. Då slog jag till en kollega på scenen. Oj, ja, det första jag tänker på är ju när jag faktiskt knockade en dansare på i Melodifestivalen förra precis, året. Ja, precis. Det var det jag tänkte på också. Jag gick på hans huvud och sen så fick han också en smäll på käften. Ja, det var inte meningen. Nej. Och inte på turné med Sanna kan jag säga. Nej, det är livsfarligt. Hon slåss. Till. Vi kan ta den här då. Då körde jag för fort. Oj, alldeles för många gånger. Usch, ja, det är hemskt. Men det gör jag inte nu längre. Nej, det gör inte det. Nej, jag är livrädd för att köra bil. Mm. För att köra bil? För att köra fort? Nej, för att köra bil. Överhuvudtaget. Då kände jag mig för lång gentemot min duettpartner. Alltså det första namnet är ju Tito Beltran. Alltså när jag... Vem jag tänkte på? Kalle Moraeus. Kalle Moraeus. Ja, det var ju en turné tillsammans med de båda. Både Kalle Moraeus och Tito Beltran. Och de räckte mig liksom hit till brösten. Så att det var liksom inte... Hallå grabbar. Hallå där. Men, ja. Jag får ta en till va? Ja, visst, då kände jag att jag skulle vilja strypa programledaren i Bingolotto. Nej, det har aldrig hänt. Jag trodde det var nu. Nej. Finns inte. Ja, du är ljuvlig, är du. Du med. Ska vi göra som så? Nu har Sanna fått ordning på sin lott också. Ta fram mina lotter, för nu har det blivit dags att spela tvåans bingo. Vi börjar vinstpresentationen med mat. Fortsätter med allt du behöver till köket för 5 000 och hemelektronik för lika mycket. Möbler och inredning kan det bli, och här finns också den härliga dansbandskryssningen. Vi avslutar med semesterresan värd 50 000 kronor till valfri strand. Jag tänker det är 50 000 att resa vart man vill. Jo, det kan ni vinna. Vad fina ni är. Då börjar vi med Ivar 29, 2-9. Olof 72, 7-2. Vad kul det är att vara med i det här programmet. Ivar 30, 3-0. Spelar så bra låtar. Exakt. Niklas 34, 3-4. Olof 61, 6-1. Visst blir du sångsugen? Vad sa du? Blir sångsugen? Ja. Gud, ja. Gustav 52, 5-2. Här ser vi Timmerstala-skylten. Hej på er! Välkomna. Niklas 41, 4-1. Det är Pero ifrån Timmerstala som är på besök. Bertil 2, enkel 2.
Gustav 57, 57. Niklas 36, 36. Ivar 19, 19. Ivar 23, 23. Olof 68, 68. Gustav 59, 59. Oh, nu är det snart här alltså. Mm. Gustav 55, 55. Bertil 6, en enkel sexa. Bertil 10, 1-0. Niklas 39, 3-9. Ivar 28, 2-8. Då har vi Gustav 60, 6-0. Sanna sitter och väntar på en Olof. Kommer den Olof 63? Nej. 63. Ivar 16, 1-6. Roligt. Bertil 7, enkel 7. Men Kul den var det många som fick. Jag vill också ha bingo. Gustav 58, 5-8. Det var det finito det hela. Bingo, grattis säger vi till alla er som fick detta. 099 432 32 ska ni ringa. Och jag har kvar många fina lådor till er. Tack husbandet. Sanna sitter och njuter kan jag säga. Mycket, mycket bra. Nu förflyttar jag mig till kuporna och säger hej, hej. Vem är det jag pratar med? Det är Britta Sandberg. Britta, du ringer ifrån? Leksand. Leksand, välkommen, välkommen. Tack. Har du haft en bra dag, Britta? Ja, jag har setat mig på min balkong och solat. Mm. Den är så stark solen nu alltså. Ja, det var för varmt. Det var för varmt. Ja, nu gnäller man för det. Ja. Förut var det för kallt. Men du, nu kan du inte gnälla. Nej. Nej, för nu kommer du vinna pengar, du vet det. Men nu har jag kommit fram, det är inte klokt. Jag är 93 år och det... Nej! Är det första gången du kommer fram på Bingolotto, är det det? Ja. Britta, åh vad du är välkommen. Får jag krama dig? Du är så välkommen. Ja, du får gärna. Jag kramar dig. Ja. Nu ska du få välja. Vill du ha gul eller vill du ha grön eller vill du ha röd? Ja, det är den stora frågan. Mm. Ja. Den gula lyser så fint. Jag tar den. Ja, den gör det. Den är som en liten tussilago. Nu håller vi tummarna hela studion kan jag säga för dig, Britta. Ja, jag tackar för det. 100 000! Ja. Jag tror inte det är sant. Nej, fast det är sant. 100 000 kronor ska du få. Vad roligt. Ja, det var inte dåligt. Jag måste fråga dig, Britta, nu. Vad kommer du göra? Ska du gå och köpa någon ny klänning eller någonting? Ja, jag kommer nog att dela ut det. Till barn och barnbarn och barnbarn. Ja. Ja, vad gullig du är. Ja. Nu, vi skickar en bamsekram från Göteborg till dig. Ja, tack för att du ringde. Tillbaka. Tack så mycket.
Ja, ha det jättebra Britta, hej då. Ja, hej då. Hej då. Ja, det var ett fint samtal hörni. Nu hörni, har det blivit premiärdags. För nu ska Sanna Nielsen för första gången sjunga sin nya singel. Ge henne en riktigt, riktigt varm applåd. För här dansar hon bort med någon annan. Sanna Nielsen! Det kommer bli mer musik med Sanna också. Hörrni, vi har ju fortfarande 75 000 kronor kvar här i de här kuporna som jag har tagit med mig. 25 eller 75 000 kronor. Fortsätt att ring. 019-315-80 är numret. Och ni behöver bara ha en lott i näven för att ringa på detta. Gör det. Nu ska vi se om vi har någon på tråden. Hallå? Hallå, hallå. Hej, hej. Vad heter du? Lennart Sandberg. Och ringer du ifrån? Vänersborg. Välkommen, Lennart. Mår du bra idag, Lennart? Ja, det var sol i gott väder. Vad sa du nu att det... Det var sol i gott väder. Ja, vad roligt, vad bra. Ja. Lennart, nu har vi 4 stycken lådor kvar här till dig. Jamen. Vilken vill du ha? Ja, jag tar 4 då. Du tar 4? Ja. Ja, Lennart, jag kan bara säga att den här dagen den kommer att avslutas bra också. Här har du färgfemman. Får jag fråga dig Lennart, alltså om man när det blir så här fint väder så där och bor i Vänersborg, var går man? Är det Skräckland man går till då eller? Jag var hos brorsan i Brålanda och hälsade på honom idag, så det var alltså väldigt
avancerat. Ja, men Skräckland måste ju vara full av sådana som solbadar en sån här fin. Ja, nu bor ju inte jag i Vänersborg. Vi bor ju någon mil utanför. Så vi brukar gå runt sjö istället, för det är där vi bor. Du, nu ska vi börja välja här i Färgfärman. Ja. Vart vill du börja? Ja, var ska vi börja? Ja, vi tar 11 då, för det är mitt månadsnummer. Okej, okay. Tar vi 11 först. Den är gul och den innehåller inredning 50 000 kronor. Järnspikar, så fint du kommer få hemma, va? Ja. Sen tar vi 12 då, för det är ju frugans månadsnummer. Ja, 12. Ja, det går fint det här, Lennart. Nu har du mat för 25 000 också. Och mera då? Så. Du har ingen fler fru? Sen tar vi 6. 6? Ja. Ja, galant. Resor 35 000. Du är uppe på 110 000 här. Och du får fortsätta. Ja, vi tar nummer 18 då. Nummer 18? Vem är det som låter bakom dig? Ja, det är frugan i hysterien. Det är frugan. Jag har springat och dansat, jag vet inte vad det menar. Ja, det var det. Där hade vi mat 10 000, det skickar jag tillbaka. Men du, Lennart, ja, men jag mat 25 000, reser 35 000 och inredning 50 000. Grattis! Ja, tack så mycket. Tack för att du ringde. Tack. Hej då. Här hade vi miljonen, visar vi att den fanns där. Men den skickar vi tillbaka till nästa vecka då. Nu ska vi se, har jag någon med på tråden? Hallå? Ja, hallå. Hej, vad heter du? Jag heter Anna Andersson. Och ringer ifrån? Ifrån Tegelsjö utanför Malmö. Välkommen, Anna. Tack. Ja, du. Nu ska du få välja 1, 2 eller 5. Jag tar 5. 5. Ja. Ja, Anna. Ja. Ja. Nummer 5. Ja, jag är lugn. Jag håller på att kika på den bara lite grann. Du ska ut och resa, så är det. Fritidsresan. Toppen. Tycker du om att resa, Anna? Ja, absolut. Ja. Absolut. Kanske ska sticka iväg till Dubai lite tag, kanske. Eller vad ska stå vad det står här? Sax, nynan, toss. Ja. Vi ska börja med att välja lite resepengar till dig. A, B eller C? Då tar jag B. B. Får du 10 000 med dig? Nej. Och så snurrar jag då. Ja. Och vad avgörande det bara var en snurr. Vart Anna ska få tillbringa. Underbart. Oh! Ja, Anna. Nu ska du få åka iväg. Du ska få åka till någonting som heter Zakynthos, tror jag. Är det Grekland, va? Jag var tvungen att kolla på Christian här. Du ska få åka till Grekland och du har vunnit en resa som är värd 20 000 kronor. Och så får du 10 000 i fickpengar. Tusen tack. Tack så jättemycket. Tack. Hej då. Tack. Hej då. Visste du att det var i Grekland? Vad sa du? Zakynthos. Nej, jag drömmer om att få resa till Zakynthos. Du gör det. Ja, det gör jag. Jag älskar Grekland. Ja, vi kan åka dit tillsammans då. Ja. Kan vi göra det? Hörrni, nu ska ni ta fram era lotter. Det har blivit dags för utlottning av hemelektronik till er där hemma. Serie och lottnummer är det som gäller. Och jag är inte speciellt duktig på det här med teknik, måste jag säga. Men när sakerna börjar bli så enkla så är det ju faktiskt jätteroligt. Vi ska ta fram 2 stycken vinnare som får köpa handla för 15 000 kronor. Serie 1827 och lottnummer 29940 får shoppa loss här. Och så då serie 1825 och lottnummer 45382. Jag skickar iväg blicken igen till mina kupor, inte de där utan de där. Och där har vi då gömt 25 eller 75 000 kronor. Vill du att de ska bli dina, då ska du ringa in på 099-315-80. Och det enda kriteriet för att ringa är att man har en lott i näven. Nu, Sanna. Nu, Lotta. Nu ska du bli allsångsledare. Ja, ja, det ska jag. Ja, hur känns det? Det känns fantastiskt roligt, måste jag säga. Ja. Jag är igång med arbetet och jag
den där otroliga nervositeten som jag har haft innan och har fortfarande såklart, men den har liksom, det har minskat lite nu. Jag är så otroligt taggad för sommaren. Alltså varför känner du nervositet? Nej, men för att jag inte är programledare överhuvudtaget, och jag har inte gjort det direkt. Okej, jag har gjort Melodifestivalen, men nu är det Allsång på Skansen. Det är liksom, jag tror att Melodifestivalen hade man så otroligt mycket rep för. Så jag kunde känna mig väldigt lugn och trygg. Så, men tror du inte till och med att det kommer kännas ännu lättare? För att nu kommer du ha musiken med dig hela tiden. Ja, nej, men jag tror jag har varit lite mer orolig förut. Men nu känner jag bara att nej, men det är musik det handlar om. Och jag ska få sjunga med så mycket människor. Och det kommer bli hur bra som helst, eller hur? Det ska bli hur kul som helst. Det kommer bli hur bra som helst. Jag kan inte tänka på något annat. Jag måste få visa en sak som vi har hittat. Och jag tycker det är så himla gulligt. Titta på de här bilderna och titta på dem. Får du se. Ja. Mm. Så länge sedan, när jag fyllde 4 år, fick jag en gåva av min far. En fin present. En dröm som gick i uppfyllelse där, kan jag säga. Att få sjunga med Lasse, ja. Att få sjunga med Lasse och att få stå på Skansens scen. Och det är alltså i år, är det 20 år sedan det sändes. Vad jag ville egentligen åstadkomma när jag ställde frågan innan, det var liksom, tänk om du, när du satt där, 11 år gammal, hade liksom suttit där, så hade du vetat att om 20 år, hörde du? Aj, jag menar så. Lasse, bara så du vet det, så kommer jag ta över det här programmet. Va? Har du tänkt den tanken någon gång nu? Ja, alltså nu, ja, om man hade vetat. Eller, ja. Alltså, jag trodde ju aldrig att det skulle bli så här för mig. Det kan jag säga. Men får jag berätta en liten anekdot kring Allsång på Skansen för 20 år sedan? Jättesnabbt i sådana fall. Vi ska spela bingo, ser du? Ja, okej. Okay, ja, nej, men okay, jag tar vänta, den sen. Ja, du väntar. Vi försöker hinna med jag det sen. Jag målar ut, liksom. Du... Ja. Vi är jätteglada att du kommer vara på Skansen. Nu kör vi treans bingo istället. Ja. Titta på fina vinster vi har. Vi drar igång tredje bingons vinstpresentation friskt med sport- och fritidsprylar. Fortsätter med en ny teknik till hemmet och dessutom hittar vi 15 000 kronor till inredning. I potten ligger en weekendresa till Paris och här finns också en semesterresa till valfritt resmål. Vi avrundar med en rejäl kontantvinst på hela 50 000 kronor. Lycka till! Så där, ja, då startar vi upp treans bingo. Vi börjar med Niklas 32. 3-2. Det var mysigt. Men det är väldigt fina låtar. Bertil 12. 1-2. Niklas 44. 4-4. Ivar 23, 2-3. Ivar 19, 1-9. Gustav 58, 5-8. Niklas 42, 4-2. Skål, skål. Gustav 48, 4-8. Olof 68, 6-8. Ivar 29, 2-9.
Bertil 13, 1, 3. Nu är jag där igen. Nu är samma här. Ja. Rätt nummer nu, Lotta. Ja då, kommer här. Bertil 11. Nej. 1, 1. Olof 63, 6, 3. Gustav 59, 5-9. Ivar 17, 1-7. Okej. Okay. Wow. Yeah. Gustav 47, 4-7. Bertil 8, enkel 8. Gustav 46, 4-6. Oj då. Ivar 26, 2-6. Svimmar. Jag förstår den glädjen, man blir lycklig. Ivar 25, 2-5. Vilken lyckodag. Mm. Bertil 1, enkel 1. Olof 65, 6-5. Nu då. Olof 73, 7-3. Det var den jag skulle ha på förra. Bingo! Yeah! Yeah! Och så var det slut här också. Oj, ja, förlåt mig. Jag fick faktiskt bingo. Jag blev så lycklig. Jag var tvungen att visa det. Och där var det slut. Det är inga fler utropsnummer. Fick ni bingo? Du kan få låna min telefon. Kan du ja. Ringa på min lag? Oh, så ska ni ringa till mig 099-432-32. Tack husbandet. Oh, tack. And you. Ja, ni som då inte har fått bingo, det var väl tråkigt kanske ni tänker, men det är det absolut inte alls kan jag säga. För ni som inte har fått bingo nu gör vi så här, nu startar vi upp jackpot-hjulet. Det startar på 372 000 kronor men kommer att öka på här under resten av kvällen. Ring in, du kan alltså vinna pengarna i kontanter. Om du bara ringer och då är telefonnumret 099-315-45. Det är ganska bra på nitlott om man vinner. Det är verkligen. Ja, bortåt jag säga. 400 000 kronor. Så. Vad sa du? Du längtade efter semester. Gjorde du det? Ja. Nej, jag längtar till att sommaren drar igång här nu. Ja. Men jag vet att jag kommer inte komma på semester förrän kanske om något år. Några år kanske. Så. Några år? Nej, men jag kommer ju göra lite revy också i höst sen. På Oscarsteatern. Så att då det kommer sträcka sig lite längre. Vad fram. Roligt! Ja, det ska bli. Det visste jag faktiskt inte om. Nej, nej, jag ska få bli en teaterapa. Ska du få vara ful? Ja! Det visste du skönt! Jag älskar det. Det ska bli jätteroligt. Ja. Och bara få släppa loss och få glömma att vara sig själv. Vilka är ni? Det är jag, det är Robert Gustafsson, Dan Ekborg, Kim Sulocki, Rakel Molin och Vanna Rosenberg. Det kommer ju bli kalasbra, verkligen. Ja. Här. Va? Roligt. Sanna, sitt kvar. För nu har vi fått en telefonör på kuporna. Hallå, hallå. Hallå. Hej. Lotta heter jag. Vad heter du? Jag heter Rut. Rut. Välkommen. Tack så mycket. Ja, vi skickar ju 100 000 till Britta, vet du. Men ja. Alltså, det finns ju 75 000 kronor kvar. Mm. Ja, vad spännande. Vad tycker du? Grön eller röd? Jag tar den röda. Du tar den röda. Ja. Vilken härlig röst du har. Det låter som det blir spännande. Röd, sa vi, va? Ja, det blir väldigt spännande. Ja. Röd. 25 eller 75 000, nu ser vi. Ja. Vi håller tummarna. Ja, tack. 25 000 kronor! Men Rut, det är ju kalas. Så här en söndagkväll. Ja, men om. Verkligen. Tack för att du ringde.
Ja, tack så mycket. Ha det så bra. Hej då. Hej då, hej då. Hej då. Vilken härlig kväll vi har tillsammans, ja, eller hur? Också det. Va? Jätteroligt. Ja. Jag ska påminna då alla ni som inte fick bingo. Ni kan alltså ringa på jackpothjulet. 375 är uppe nu, men nu ska vi ha en paus. Det kommer att pinna på ännu mer pengar. 099 315 45 ska ni då alltså ringa. Och det kan ni göra under hela tiden. Vi ska, när vi kommer tillbaka ska vi träffa Hasse Andersson, Hasse Kvinnaböske. Vi ska sjunga duett, han och jag, vår nya låt tillsammans. Och sen ska vi låta ut en bil. Vi kommer vara på sjuan då, därför att det är hockey på fyran. Så slå över till sjuan och så hänger det på bingolåta hela kvällen. Vi ses! Bingolotto presenteras av CDON.com, ett varuhus på nätet, och Viking Line, kryssningar till Åland och Finland. Varmt välkomna tillbaka till Bingo-studien. Sanna är på besök. Nils är mycket, mycket trevligt, måste jag säga. Vi har fler fina gäster som ni ska få träffa lite senare. Vi går ju sjuan nu. Hockey-VM håller på. Vet du vilka lag det är som spelar i VM nu? Hockey-VM. Vad sa du att det var? Ja, just det. Jag tänkte just det. Men jag tog reda på det innan. Det är Sverige och Danmark, så jag visste faktiskt vad det var. Vet ni vad? Alla ni som inte har fått bingo, ni har ju faktiskt chans att ringa in och vinna jackpotten. Den börjar närma sig 400 000 kronor upp i 397. Alla som inte har fått bingo, ring alltså 099 315 45. Det är ju världens chans för er att vinna massa kontanter. Ja, nu har vi då på bingoscenen en legend, en legendar, mannen som alltid har ett leende på läpparna. Han ger oss alltid guld och gröna skogar. Han heter Hasse Kvinnaböske Andersson! Tack så mycket! Vad det är härligt att du är här, vet du det? Ja, jag trivs här. Jag trivs här verkligen. Ja, det är liksom nästan som den nya bingobärran, kan man säga. Ja, kan man säga. Ja. Jag kan vara bingobärra. Bingohasse, ja, det är fint. Det är jättefint. Du, alltså nu får du berätta, för vi ska ju sjunga du och snart. Ja. Men det här är ju världspremiär. Det är världspremiär. Alltså, det var ju så att vi kom ju under full med att vi skulle ut på turné i sommaren, du och jag. Va? Och då tänkte jag, då måste vi ha en låt tillsammans, någon duett som vi kan sjunga. Va? Så Monica och jag knopade ihop en låt. Va? Hon gjorde text och jag gjorde musik. Vi ska sjunga den sen. Men innan Hasse, får jag bara säga, så skulle jag vilja att ni tar fram era lotter där hemma. För vi ska lotta ut en bil. En bil, och det är en Volkswagen Polo TSI. Som är värd inte mindre än 176 650 kronor. Alltså serie och lottnummer. Och har du då serie 1825 och lottnummer 59 000 blankt. 59 000. Då säger vi grattis. Ni har vunnit en bil. Nu då, nu gäller det. Jag säger bara, här kommer Hasse och jag, och så kommer allt eller inget. Kom igen! Sågat av ett många grejer, skrotat sånt som inte var något att ha. Jag sitter på min slitna brygga, rött på det gamla och trygga. Ja, jag känner, jag har det gott. Jag har luft på många stenar, som jag ser det på många linor. Och ändå är livet bra. Från start till mål, gör det med 100% energi. Allt eller inget, inte slösa bort. Natt eller dag, varenda timme känns så kort. Natt eller dag, varenda timme känns så kort. Väg
vägar korsas genom livet. Det är sånt vi tar för givet. Man går tillsammans för ett litet tag. Sjunger vi på samma sånger som vi gjort så många gånger. Men här och nu så är det du och jag. Säger hallå, hallå, vem är, har jag på tråden nu? Det är Judith Jespersen. Hejsan Judith, välkommen. Tack. Ja du, nu har vi lådor här som väntar på dig. En etta eller en tvåa? Jaha, då tar vi nummer två. Nummer två. Blev du lite dammsugen när vi sjöng Hans och jag eller? Ja, det var fint. Var det fint? Jättefint. Ja, då Judith, kollar vi tvåan och där hittar vi hemelektronik. Se där! Ja. Du har alltså vunnit 20 000 kronor som du får handla hemelektronik för. Hur är det? Brukar du greja med datorer och sånt där? Nej, jag är dålig på det. Men... Vad sa du? Jag är dålig på det. Men, ja. Men nu är de så men bra grejerna så det är faktiskt ganska enkelt. Ja. Ja. Grattis Jördis, tack så mycket. Tack så mycket. Ha det bra. Detsamma. Hej. Och så tar vi den sista telefonören. Hallå. Hallå. Hej, hej. Vad heter du? Kerstin Levin. Kerstin, och du ringer ifrån? Töreboda. Från Töreboda? Ja. Nu jublar de lite. Har vi törebodingar här eller? Ja, då ska vi se. Vi har ju bara en kvar här, Kerstin. Och det är ettan. Och jag kan säga som så. Jag vet faktiskt vad som är här bakom. För det finns bara en kvar. Ja, om jag säger så här. Ja. Hästen, ja. Här kommer hästen. Hallå där och grattis till dig som har vunnit hästen. Atletisk, elegant, bildskön. Ja, det är inte mig det handlar om, även om man skulle kunna tro det, utan det är Teknodin och det är Norges bästa kallblod. Och på onsdag på V86 så kommer den här segermaskinen att sopa bana med sina konkurrenter. Och det är så här, även om det skulle bli ny istid över Sundsvall och hästen är trea eller sämre så får du 25 000. Men glöm det, värmen är här så det är inte aktuellt på långa vägar. Blir han tvåa får du 75 000 kronor. Men den prischeck som jag är ganska övertygad om att du kommer att få, den är på 125 000 kronor då han vinner. Kom ihåg, på onsdag V86, Teknodin. Lycka till! Ser du Kerstin? Va? Då får du liksom vänta till onsdag och se hur mycket pengar det blir. Men 125 000, han trodde ju på det.
Mm. Vi håller tummarna för dig. Tack för att du ringde. Ja, ha det bra. Hej då. Hej då. Jag tar bara och kliver bort till vårat jackpot jul. Nu har vi alltså tagit oss över 400 000 kronor. Alla ni som inte fick bingo, ni har alltså chans att vinna de här pengarna. Då måste ni ringa till mig. 099 315 45 är numret som ni ska ringa då. Fattar ni? Över 400 000 kronor. Nu ska jag be mig till mina kamrater här borta på scenen. Halloj Sanna, Martin och Hasse. Halloj. Hej, hej. Vad roligt. Ja. Ja, vi ser nästan ut som ett alldeles eget dansband. Ja. Ser ni det? Ja, ja, men det är vi ju. Ja, vi är det. Ja, ja, ja. Lotta-kvartetten. Lotta-kvartetten. Lotta-kåren, ja, precis. Det var bra, det var bra. Det, faktum är att jag tänkte, vi kanske inte ska vara så såta vänner, för jag tänkte att vi ska tävla nu. Sanna ska bli allsångsledare på Skansen. Och så kände jag att du har ju sjungit massa allsånger. Du också, du kommer få åka hur mycket som helst i sommar och sjunga på allsånger. Så jag tänkte att vi ska tävla i allsångslåtar. Vi ska få höra intron, och så gäller det att så fort som möjligt komma på vilken låt det är och sjunga refräng, okej? Okay? Nu är det krig. Det är krig. Det är krig. Och ni hänger på, eller hur? Va? Visst är det så? Du är så allvarlig. Jag är jätteallvarlig. Alltså, vi tävlar individuellt. Absolut. Nej. Så vansinnigt tävlar vi individuellt. Det är medskap. Vi säger att Jens första låten kommer här. Första låten här då. Ja. Och en, två, tre, fyra. Det är refrängen, refrängen. Det är känns det, det var där, va? Vi fick ja, det var bra, det var bra. Ja, tar vi en till, kom igen. Sanna leder, kom. Det är den enda jag har. Med lik och knep, när man ser det lite grann så här på det ovan. Ja, ja, jag är en lite gåsa på skåden. En skåning som ni vet är alltid trygg. Och fast jag är så nära sol och måne, jag sitter säkert på min gåsa rygg. Ja, det är jättebra! Jag sitter säkert på min gåsa rygg. Underbart! Ett med en poäng till Hasse. Kom igen nu, Martin, nu får vi ta det till. Ja, ta med nästa. En, två, tre, fyra. Att du lät mig på det. Ja, jag känner det. Kom igen, jag måste ju få en poäng. Alltså. Kom igen, kom igen. Ja, då tar jag Per här. Inte ett barn så långt och ögat kan nå. Ja, då, men det är bra, då fick jag poäng. Då kan vi gå vidare. Okej, är det så? Ja. Nästa låt. Nu är det väldigt, väldigt jämnt, ni märker det. 1-1-1-1. Vi börjar med bassolo på nästa. Bassolo på den här, okej. Sånt är livet, sånt är livet, så mycket falskhet bor det här. Det man förlorar vinner en annan, så ni vänner som du har kär. Sånt är livet. En poäng till Hasse. Hinner ni mer? En till. Nu ska det vara rättvist, nu får trummorna börja. My baby drew up in a brand new Cadillac. Någon fick poäng där. Kan vi säga, va? Kan vi nästa? Nästa? Ja, nästa. Okej. Och en, två, tre. Ta med någon jag vill. Natten blir då. Det känns som en fyllefest.
ta mig till havet och gör mig till humlare, kung över sommar och natt. Jag känner någonstans, ni kan fortsätta att sjunga lite svagt sådär va? Ska vi då ta och göra som så att vi tar och korar vinnaren här i den här allsångstävlingen? Och vi kan ju lugnt konstatera då att Sanna var duktig, inte så duktig. Jag var också duktig, inte så duktig. Utan de här två herrarna, då tog fram hela skiten! Grattis! Ni vann Martin och Hasse! Och ni kom på en annan. Hörrni, vi ska ta en kort paus härifrån studion. Jag kan bara påminna att ni har bara en minut kvar på att ringa på jackpot-hjulet. Alla ni som inte har fått bingo. 099-315-45 ska ni ringa då. När vi kommer tillbaka ska det bli finalspel och sen ska det faktiskt bli lite mer sång på slutet. Vi ses då. Tillbaka till Bingo-studion och här har vi precis avslutat en allsångstävling som då vanns av kungarna Hasse och Martin. Men nu har jag någon på tråden, någon som inte fick bingo ikväll men som ändå hade chansen att ringa in. Hallå, vem är det som ringer? Jag heter Bodil Sigurdsson. Och ringer ifrån? Sölvesborg. Välkommen Bodil. Tack. Du, det här är ju inte dumt va? Nej, va? Det är inte. 408 711 kronor kan bli dina. Ja. Mm. Det är ju bara att jag ska snurra rätt. Ja, du ska snurra bra nu. Ja. Hur tycker du jag ska göra då? Så fort som möjligt, så inte hjulet går. Så fort som möjligt? Ja. Fast ändå inte så hjulet går. Ja. Då gör jag det, ska vi se. Ja. Okej, okay. Är du med? Ja. Kolla, bara brinna här uppe. Bara brinna. Bodil, det var väldigt, väldigt nära. Men det blev 50 000 kronor till dig. Ja, tack så mycket. Men du är ganska bra på nitlott kan du säga, eller hur? Ja, ja. Det är jättebra på nitlott. Tack för att du ringde. Ja, hej då. Hej då. Hej, hej. Ja, hörni, då ska vi göra som så att vi ger er uppmaningen om sista minuten. Det har vi ju varje vecka här i Bingolotto. Förra veckan hade ni chans att vinna 100 stycken Sverigelotter. 10 stycken vinnare tog vi fram. Och man kan alltså vinna 25 miljoner om man ska hoppa fram det. Vilka som är vinnare kan ni gå ut och kika på bingolotto.se imorgon. Eller så går ni också ut på text-tv sidan 466. Kika där och se om ni har vunnit. Den här veckan ska vi kika. Alla ni som har udda slutsiffra har då chansen att ringa in på sista minuten. Och vad är det ni kan vinna? Jo, det är en resa till Mallorca. Och faktiskt inte bara en resa, utan det är två vinnare vi ska ta fram på detta. En resa till Mallorca som är värd 20 000 kronor. Det är sol och det stranden i Alcudia är faktiskt över en mil lång, så där kan man planera och ha det bara skönt. Alltså udda slutsiffra och 099 315 70 ska ni ringa om. 099 315 70. För en resa till Mallorca. Ja, det var sista minuten det. Nu till den absolut viktigaste utlottningen. Och det är ju faktiskt vem som ska få komma och spela finalspelet med chans på 2 miljoner kronor. Titta på serielottnummer på första sidan på lotten. Och idag ska vi faktiskt ta fram hela två vinnare. Två stycken som ska få komma hit och spela. Har du då serie 1821 och lottnummer 57. 1570. Då är du välkommen till Göteborg. Och så då serie 1823 och lottnummer 50038. Hör av er så fort ni ser att ni har vunnit detta till oss och kom hit till Göteborg och spela finalspel. Men idag är det Kerstins tur. Välkommen Kerstin. Tack ska du ha. Ja, ni får jättegärna ge en applåd. Tackar, tackar. Jag måste nästan fråga Kerstin.
Alltså, jag upplevde ju det ganska lugn när vi träffades så här i eftermiddag. Så där. Hur är det med nerverna nu? Nu är det väldigt pirrigt. Nu är det pirrigt, för nu är det på riktigt liksom. Ja, nu är det på riktigt. Nu vet jag inte hur det är. Det är ju faktiskt ingen av oss som vet hur det går, men det kommer ju gå bra. För 100 000 är ju minst. Det gör det säkert. Mm. Jag tänkte någonstans att du har ändå jobbat 44 år som låg- och mellanstadiefröken. Ja. Blir man inte väldigt van att stå inför... Jo då, ja. Det stämmer. Mm. Vi kan titta ut så här på publiken och så kan du tänka dig att alla som sitter här, det är egentligen 260 stycken tuggummituggande fjärdeklassare. Ja. Känns det bättre då? Ja, det gör det faktiskt. Ja, det gör det. Ja. För vet du, det har blivit lugnt. Du och jag ska gå fram till finansbordet och spela om 2 miljoner kronor. Ja, du får hålla mig så gärna. Ja. Ja, det är klart att nerverna far iväg sådär. Ja, här har vi då 13 stycken klöverkort som ligger framför. Det är dina kort. Du kan direkt börja med att välja ett kort, Kerstin. Ett kort som ska bli ditt utgångskort. Där har vi det. Och vad som gäller för dig, det är ju nu att gissa högre eller lägre, och så framförallt att gissa rätt. Så det här kortet är ju ganska viktigt. Mm. Ska vi sätta igång? Ja. Tummarna för dig. Här kommer klöver 9. Ja, du hör på publiken att de inte applåderar så jättesakt. Klöver 9, ja, det är ett ganska svårt kort. 5 kort är högre och 7 kort är lägre. 5 är högre, 7 är lägre. Och du har en felgissning, det vet jag. Men ett kort. Nej, det ska jag inte ta först nu. Ja, jag säger lägre. Du kan välja ett kort först. Uh-huh. Ja. Så där, ja. Du säger lägre. Ja, jag har sagt lägre. Du säger lägre. Ja. Och är det här kortet lägre än klöver 9, då har du 200 000. Gode Gud. Ja! Det kan vända, vet du. Väldigt kort. 200 000 kronor har du, Kerstin, och du har felgissningen kvar. När klöver 4 ligger på bordet är det 9 som är högre och 2 som är lägre. Högre. Säger högre. Högre än klöver 4. Hoppas. Hoppas. Ja. Klöver 8. 300 000 kronor. Bara öka på. Du har felgissningen kvar, så ja, du kan välja ett nytt kort. Mm. Oj, oj, oj. Klöver 8. Då är det 5 kort som är högre. 5 kort som är lägre. Oj, oj, oj. Mm. Detta var svårt. 5 kort som är högre och 5 kort som är lägre. Men jag har en felgissning. Du har en felgissning kvar, ja. Jag säger lägre. Det är lägre. Ska vi titta? Vi tittar på din gubbe, Ingmar. Hej, har du någon puls kvar? Ja. Eller är det bara det du har, puls? Lite grann. Du säger lägre. Ja. Ni håller tummarna. Nej. Men nu får jag fortsätta. Nu är det så här, vi ska stanna upp och tänka lite. Nu har du använt din felgissning, så nu får du inte gissa fel någon mer gång. För då åker du ner på 100 000 kronor. Och jag kan då berätta att när klöver 10 ligger på bordet, då är det då 4 kort som är högre, 5 kort som är lägre. Du har 300 000 kronor. Visar du fel åker de ner till 100 000 kronor. Jag är ingen gamla, vet du. Jag törs inte gå vidare. Vi tittar på Ingemar. Vad säger du? Vad sa du? Stanna. Ja, oh, jag tror det. Du stannar och hela publiken applåderar. Och vi säger grattis till 300 000 kronor. Detta blir så bra för mig. Ja, Kerstin, 300 000. Ja, det är inte alls. Nej. Vad tror du att det satt några elever och kikade på dig? Jag hoppas det. Du hoppas det, ja. Jag har fullt hår att räkna nollor här, ser du. 300 000 kronor till Kerstin och Östra Ämtervik. Och grattis till er båda. Grattis. Tackar så mycket.
Ja, du behöver inte tacka han. Här kommer det blommor och bladen. Och här kommer det champagne. Och det är ju så här att kvällen börjar lida mot sitt slut. Men jag är tillbaka nästa vecka också, för Ingvar är kvar på sin semester. Då får jag besök av... Hasse ska alltid hålla på med damerna. Det är hela tiden. Nej, då får jag besök av Carl-Einar Häckner. Det ska bli jätteroligt. Det är en sån här, ja, det har de gillat med. Ja. Nej, han är en ljuvlig artist, både sångare och trollkarl. Han kommer hitta på massa bus. Och sen kommer också Doug Seegers hit och ska sjunga för oss. Jag kan påminna också om sista minuten. Det var ju två Mallorca-resor som ni kunde vinna där. Telefonnumret är då 099 315 70. Passa på att göra det. Vi ska vi tacka för ikväll. Men jag ska tacka mina gäster. Hasse, Sanna, Martin. Vad vore livet utan musik, hörni? Eller hur? Håller ni med publiken? Ja, härligt. Jag tycker vi avslutar som vi brukar göra, nämligen med att sjunga en underbart härlig allsång. Och varför inte ta den där som... Var det någon av oss som kunde den? Nej. Det var ingen som... Sommaren är kort, har vi. Den är jättebra. Här kommer den! Tack så ni har! Ses om en vecka! Presenterades av Volkswagen personbilar, fritidsresor, Sensimar Resorts, hotell för vuxna, cdon.com, ett varuhus på nätet, och Viking Line, kryssningar till Åland och Finland. Till vårat fall.